Onsdagens mord då i Skärholmen på 39-åriga Mikael som sköts ihjäl mitt framför sin 12-åriga son när de båda var på väg mot simhallen. Det har ju det är svårt att lämna detta oberört. Det har berört väldigt, väldigt många, givetvis. Ja, och det sägs hela tiden att nu har vi passerat ytterligare en gräns och så. Vi ska prata om detta på många sätt. Och just nu bland annat med Camilla Salazar som är kriminolog och jobbar på Fryshuset. God morgon, alltså, det står ett gäng ungdomar nära Skärholmen centrum och har vapen. Mm. De har vapen. Är det mest anmärkningsvärda tycker du här? Ja, det är väl också att det har varit ett gäng ungdomar som verkar vara kända för området. De har vapen, men det i den här världen så är det viktigt att tänka att det finns man har ju sina egna logiker och bubblor och man har oftast då kanske en skottsäker väst, vapen, men inte alltid på sig, utan det kan ju också vara att om de är, jag vet ju inte ålder, jag vet inga detaljer, men man vet ju om att barn används för att transportera vapen eller ha dölja vapen och sådär. Men vi vet också att i den här miljön är det så stressat. Man går ofta på droger eller många av dem vi jobbar med har ju posttraumatiskt stresssyndrom. Man är stressad över att andra ska komma. Så att det man har som skydd är ju oftast ett vapen. Mm. Ja, jag tycker det är svårt att sätta ord på det här. Det är fruktansvärt. Och så funderar man på lösningar och då säger alla så här, vi måste göra det attraktivt för barn i de här områdena att välja bort den brottsliga banan till land. Ja, hur gör man det? Ja, jag tänker att vi behöver se det här problemet inte som ett isolerat problem som har skett i något slags vakuum, utan det sker ju utifrån en kontext som är samhället där vi har alla ett ansvar och alla en möjlighet att göra skillnad. Och vi möter väldigt många unga som kanske är inte i gängkriminalitet men befinner sig kring det. Och där man ser att det finns väldigt få, om man inte har klarat gymnasiet, om man har en prick i registret, om man kanske också varit i kriminalitet och vill lämna ett gäng, så är det ganska svårt att ta sig in i samhället. Det finns ganska få dörrar som är öppna. Och där tänker jag att vi kan inte bara säga att nu måste de sluta. Vi måste också säga, okej, så vad gör vi då för att de ska kunna få den möjligheten att liksom vara en del av vårt samhälle. Men också att agera mycket, mycket tidigare. Hur ser det ut med skolan? Hur ser det ut i hemmet? Och det finns ju oftast ganska många varningssignaler och problem kring ett barn som hamnar i så extremt. Mm. Samtidigt som vi nu på sistone ser att det också kan gå väldigt fort. Mm. Så det är, men man kämpar ju mot ett ganska starkt motstånd. Ja. Det är alltså, det kan vara snabba pengar, det kan vara en roll i en statusfull grupp. Det inte kan vara guldkedjor och trams. Ja. Ja, men precis. Och det är ju också att vi har ett samhälle som kanske premierar det. Och då behöver vi se hur visar vi att det finns andra vägar och andra sätt att vara lyckad och få status eller känna sig bekräftad och en del av ett positivt sammanhang. Så vi kan ju skapa liknande gäng så att säga, fast i positiva sammanhang, till exempel som till exempel olika föreningsliv eller sådär. Och då måste vi se hur ser de möjligheterna för barnen där att gå med i det ut. Men vi vet ju om det här och det kommer nya lagförslag och det görs satsningar, ändå så fortsätter det och det är nya gränser som träds över hela tiden, så på något sätt så får man ju känslan av att lösningen är väldigt, väldigt långt bort. Alla vet om att någonting måste göras, men vad? Ja, men saken är att vi måste göra flera saker samtidigt. Det ena är att göra de repressiva, så det vill säga att jobba med att lagföra och faktiskt att folk sitter i fängelse eller får liksom straff för det de har gjort. Och vi har haft en ganska låg uppklaringsgrad inom de här typen av brotten under en längre tid. Mm. Det behöver ändras och där behöver man ha alla de olika lagar
verktyg och redskap man kan behöva. Men samtidigt måste vi då jobba med det som är det främjande. Alltså skolan och meningsfull fritid och en familj som fungerar och bostadsområde och allt det där. Mm. Och förebyggande. Och de två sista, de tar längre tid att se en förändring inom. Så där måste man jobba på. Och vi måste ha en gemensam strategi som inte ändras regering efter regering. Utan Nej. Det måste vara långsiktigt. Men upplever du att polisen har tillräckligt bra koll på de här ungdomarna? Ta de här, nu vet vi ju inte så mycket om det här fallet då, men Nej. Uppenbarligen så hade de ju vapen på sig och ska vara i unga. Att man kan gå med vapen och att polisen inte vet om de här grupperingarna så pass mycket så att man kan punktmarkera och avvärja sånt här. Hur ser du på det? Ja, jag har svårt att uttala mig det eftersom jag inte vet tillräckligt om det. Men vi vet ju om att... Nej, men det har hänt förut. Ja, men polisen har ju sagt att de behöver olika redskap och behöver kunna finnas på plats och vara kvar i området som områdespoliser och inte skickas till andra uppdrag och så vidare. Och det är en viktig del att man kan finnas kvar, ha en relation, veta vilka unga man behöver jobba med, men också ha möjligheter att göra insatser. Och det har varit lite svårt kopplat till ålder och vad vi har och vad vi har för kunskap kring det. Saknar du någon lag? Någon lag? Nej, jag saknar att vi jobbar i att vi faktiskt lägger så mycket kraft som behövs läggas tidigt. Bör vi sänka straffåldern? Nej, det tycker jag inte heller. Mm. Men du pratar om mer resurser. Vi ska ta med oss den frågan bort till justitieminister Gunnar Strömmer.